Här i skogen, en bit ovanför Hovdala slott, står en ensam minnessten. Många som vandrat på vandringsleden här förbi har nu undrat vad det är för en sten. Kasper Christian Theodor Ernst Ehrenborg föddes den 28 september 1870 och dog den 24 september 1887, bara några dagar före sin 17-årsdag. Den 24 september 1887 ordnades det rådjursjakt på Hovdala och även den unge Kasper fick sig en plats tilldelad. Dagen slutade i tragedi. Under pågående jakt i hästhagen brann skottet av för den så sorgligt avlidne och träffade honom i vänstra sidan med påföljd av en ögonblicklig död klockan 8:30 på förmiddagen. Här på platsen där det skedde lät hans far resa en minnessten över Kasper. Efter tragedin målade Eva Ehrenborg Kaspers faster det här porträttet. Kanske var det för att minnas på vilket tragiskt sätt han dött som hon målade honom med blicken fäst på något långt bort i fjärran.